Hallå. Okej, vi står här med Hassan, man nummer två med silkeskallingar. Vad är det frågan om? Det var brorsan som sa. Okej. Antingen tar du på det eller så är du inte med. Är det din bror som... Jajamän. Kommer du byta till nästa runda eller kommer du köra samma? Nej, det verkar jättehjul så jag får lyssna på honom. Ah, okej, ni ska inte byta variant. Så nej, han har inte tvättat dem förra året. Så jag vill inte. Nej, jag förstår. Men det är snyggt att du gick vidare. Vi ses efter. Det gör vi. Lycka till. Tack.